Ja, är det Rönni? Putt... Nej, det är inte. Eller vänta. Jo, det är fan hon. What the shit? Vad har hänt här? Fast den här ringen kommer inte göra någonting för att hon är RIP. Fast hon är ju RIP ju. Så säg fan inte att hon kommer... Att hon kommer tillbaka till livet nu bara för en jävla ring, eller? Ja, hennes kropp är ju en massa snören. What the fuck is this? Ja. Skammade hon nyss mig på en ring? Hon skammade mig på en ring! Ja, exakt. Där. Exakt. Där höll vi på att avbryta vårt kontrakt omedelbart. Där höll min services för dig på att ta slut. Det kan jag tala om för det. It was the indeed. Undra först och främst. Ja, okej. Okay. Oh!